allesammans, jag hoppas att ni mår superbra idag och att ni är sugna på att se mig prova och spela lite datorspel. För en kille som heter Martin mailade mig häromdagen och skickade en länk till en sida som heter y8.com, eller om den uttalas y8.com, jag vet inte riktigt. Han menar i alla fall att här på den här sidan så finns massor med roliga och så här annorlunda datorspel som han tyckte att jag skulle prova och spela i en video. Så att jag tänkte att, ja, varför inte? Vi kör! Så jag sitter här nu på första sidan och vet inte riktigt vad jag ska välja för spel. Och så, alltså, vissa ser så konstiga ut. Typ den här, Whack Your Ex. Vad är det? Click here. Will the weapon be used by the ex-boyfriend or the ex-girlfriend? En bil. Hobo 7. Heaven Game. Det är så mycket som händer och spelet har inte ens börjat. Nej men gud, det är så mycket instruktioner. Mitosa game. Det här spelet är konstigt. Nu kommer en fisk i kostym. Det är Justin. Collect babies with hair. Okej. Den. Nej men det här är så sjukt. Vänta, de bara föder och föder. Vad ska jag göra med de andra som inte har hår då? Blow Trump's hair off game. Ja. Naughty boyfriend game. Do naughty things while you are with your friend. Seduce other girl without getting noticed. What? Nej men gud, titta vad han gör! Nej! Perry the perv. Vad ska jag göra? Jag ska titta på hennes tuttar. Level complete. Gentlemen's club. Okej, jag ska bygga en strippklubb. Kolla, de bara slänger $5-lappar. Nej men gud. Handless millionaire. New game. Click here. Nej men gud, nej men gud, jag skulle ta pengarna! Gun runner game. Don't whack your teacher. Ska vi ta den? Vanya. Load up and kill game. Oj, prehistoric shark game. Nej men ska jag bara döda allting som kommer i min väg? Jag blir helt hjärndöd av det här. Funny girlfriend game.
gud, ska man göra något? Mama kills animals. Nej, man ska plocka fjädrarna. Och nu ska man ta bort organen. Magsäcken va? Njure eller lever? Hjärtat? Nej men fy. Poo clean room. Oh, det här var ett spel för mig. Vad fan är det här? More ear surgery game. Ska jag operera hennes öra? Oj, vilket skräp hon har i örat. Nej men gud, det kom blod! Åh nej, därmed! Åh, jag tog bort vattnet i örat. Åh, den här tar bort öronvaxet. Alltså, vem kommer på att göra ett sånt här spel? Den här tar bort någon blåsor, va? Douchebag beach club game. Do your first workout. Drag. Ser du hans duckface? Jag flörtar med henne! Get more drunk. Okej. Damn! Jag fick en cougar bra. Ja, I banged her, okej. Jag känner mig helt hjärndöd nu. Alltså jag måste gå och lägga mig. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Vi ses redan imorgon igen. Hej då!